Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag så ska vi ut till Väla och vi ska köpa typ alla de sista grejerna som vi behöver till bröllopet. Vi har hittat kantutvål. Vi har med en sån här kolsyrapatron som vi ska byta också. De hade inte allting vi skulle ha. Vi behöver så här pappersdukar och hyftmassa, vilket de inte hade, så vi ska gå till ÖB också och gå in där och se om de har det där istället. Här har vi, och den är så stor. Hur många meter är denna? Räcker det till alla fyra båten plus våra andra båt? Vi började precis lägga det på energidrycka. Varken jag och Seb hade lägg med oss, så Madde fick köpa ut en monster till oss. Vi tog lite buffé, lite mer mat. Typ hela vårt hem är såhär upp och ner vänt just nu. Vi har hur mycket stolar och bord och sånt som står överallt. Jag tänkte ge er en liten haul på allt vi köpte nu när vi var iväg. Vi passade på att köpa så här snacks till bröllopet när vi ändå var på ÖB. Så vi köpte chips. På Rusta så köpte vi handtvål, såna här festkuddar så att jag kan sätta fast de här bokstäverna jag har gjort på väggen. Silvertejp, för jag tänkte det behöver vi nog till duken som vi köpte. Vi köpte sån här stor rulle med vit duk. Och så att de typ håller sig fast på borden och inte står ut på sidorna och sånt, så tänker jag att jag får tejpa fast det lite. Vår patron var slut med kolsyra så vi bytte till en ny. Sen så hittade jag faktiskt skorna till bröllopet. De som jag hade tittat på innan, de fanns inte i min storlek. Sen så hittade jag ett par som jag tyckte om jättemycket, men de var sjukt obekväma. Men sen så hittade jag de här, och de har lite så här bredare klack utan att det ser så här chunky ut liksom. Jag tycker det är snyggt med chunky skor, men jag tycker inte det passar till viben jag vill ha till min bröllopsklänning. Så de här tyckte jag faktiskt var skit snygga och de var jättefina på, plus de var väldigt bekväma. Man blev faktiskt väldigt nöjd med. De kostade 400. Jag köpte dem på skopunkten. Sebbe köpte skjorta. Det blev en vit, fast det är inte så en helt plain vit skjorta, utan den har lite så här typ textur till sig. Det var väldigt skönt material. Och den köpte han på H&M. Och sen även Sebbe ska ha skor. Så han köpte de här. De här var väldigt snygga. Mörkbruna. Med lite snörning så här. Kommer vara skitsnyggt till hans kostym. Den är ju mörkblå. Och sen så han sa att de var väldigt sköna. Så de här kan han ju liksom ha på jobbet också sen. Ja, det var allt vi inhandlade. Jag letade även efter sån här volymspray från Color Wow. Alltså det är slutsålt överallt. Finns inte att hitta någonstans. Så jag får vara utan det helt enkelt. Jag tror jag klarar mig. Gud vad trött jag är. Men mitt hår blir så här jättepuffigt nu också för att det regnar en del. Vi har i alla fall fått hit alla grejer som vi behöver nu. Jag kan visa er det. Jag har alla bord. Det här var ju det jag lånade av mina föräldrar. Sen så har vi de tre borden här. Vi fick fyra extra stolar av mina föräldrar. För vi kom på att vi typ behövde fler. Men sen så behövde vi inte det ändå. Men skitsamma. Sen igår så var mina föräldrar här och lämnade lite grejer till. Så vi fick låna de här tallrikarna. Här kan ni även se vinet som Tilda var att lämna. Här är det röda. Vi har det vita. Sen här har vi champagne och alkoholfritt. Här har vi lite sopor som vi ska slänga. Men vi fick även låna den här av mina föräldrar. Så här stor pumptermos. Och såna här flaskor som vi ska ha vatten i på borden. Och sen även en kakform. För att jag vill göra kakan rund. Och det blir lättare att göra den om jag har mer än en form liksom. Så nu har vi liksom alla
grejer som vi behöver för att liksom kunna duka och ja, ha maten på och äta på och bestick och alla såna här saker. Sen så ska jag ju börja baka lite småkakor och sen så är det dags att börja göra lite av maten som vi ska ha och jag ska baka tårta och så. Jag sätter er här igen. Jag ska ju göra tårtan som jag gjorde på midsommar, den här Pinocchio-tårtan, men då gjorde jag ju den i en långpanna. Jag tror att jag ska göra den i då runda former istället och så då bygga på dem liksom och klä in den i fyllningen som alltså är blandning mellan cream cheese, grädde, florsocker och citronskal. Och sen så på toppen lägga massa jordgubbar, blåbär, hallon. Lite florsocker på, strö på. Lite fint. Jag tycker det ser lite mer typ elegant ut med en hundtårta. Idag är det även första dagen som jag så har tagit min ADHD-medicin på morgonen. För jag har faktiskt tagit den på kvällen. Men så har jag, alltså jag har sovit ganska dåligt. Och jag har typ känt att jag så här får kanske lite extra verkan när jag sover och det känns typ dumt för att jag vill ha det under dagen. Så idag testade jag att ta den på morgonen, jag tog den vid 6. Och det jag kom på då är att en biverkning jag har är att jag svettas jättemycket. För jag har ju märkt så här under natten att jag svettas väldigt mycket. Men då har jag bara trott att det har varit varmt liksom. Men nu har jag gjort det under dagen. Då kopplar jag ju det att det är ju en biverkning. Jag svettas jättemycket. Typ klimatet. Ja, så vi får se lite hur det blir med det. Jag blir också väldigt torr i munnen. Jättemycket såhär muntorrhet. Men jag har köpt tuggummi. Som jag ska försöka börja tugga på ofta liksom. Så att salivproduktionen liksom är igång. Och sen så försöker jag vara väldigt noga med att borsta mina tänder 2 gånger om dagen liksom och borsta längre tid. Jag kan ju visa dem hur de ser ut på. De var väldigt såhär stilrena. De var snygga till mina jeans. Så här ser de ut liksom uppifrån. Ser ni dem bra här? Så här ser de ut på. Det är storlek 38. Som är lite lösa här uppe liksom. Men jag kunde inte ta en mindre storlek för att då blir de lite tajta i tårna. Men ja. Och så blir jag faktiskt väldigt nöjd med dessa. Nu får du hjälpa mig att skriva en inköpslista. Mm. Vad vill herren äta till lunch? Mm. Jag ska äta vita bönor med toast. Mm, det vill jag absolut inte äta. Nej. Nej, det var jag sugen på. Så gick det kött var så jag sugen på. What do we want to eat for dinner? Har du gjort fisk? Jag vill inte ha fisk. Alltså jag är så här. Alltså jag känner verkligen typ att allting är äckligt. Oh, det är så jag tycker att det är jättesvårt. Mm. Om man skakar mobilen får man att träffa enchiladas. Nej. Nej. Snabb köttgryta med ärtor och ris. Jag äter inte kött. Krämig tonfiskpasta med tomat. Nej. Nej, vi åt inte så länge sedan. Tom Kha med räkor. Nej. Den här jävla tonfiskpastan igen. Snabb gulasch. Nej. Taco paj med avokado. Paj? Oh my god, kantarellpaj. Kantarellpaj. Fuck, kantarellpaj bro. Köpa ägg för jag tänkte att jag köper så att jag har så att jag kan baka. Jag måste kolla ifall jag behöver köpa hallon. Sylt. Jag har tänkt att jag ska baka hallongottor och till kolakakor. Bara såhär små kakor till bröllopet. För det är så fint att ställa fram en sån här sån kakfart med olika våningar med kakor. Det ser fint ut så jag vill. Jag har pratat med kameran. Vad fan pratar om? Hon är väldigt käftig liksom.
Men då får inte jag prata med dig. Jo, men jag fattar att du lättar dig. Jag har säga något. Så var... Ja. Kunde lika bra prata med mig själv. Ja, men jag vet ju inte. Nej. Så därför jag sitter här, vad fan ska jag titta på TikTok eller ska jag lyssna? Eller? Jag hittade en sån här kladdkake cookies. Vad tror du? Kanske. Så, nu har jag skrivit min lilla inköpslista här inför kommande vecka. Jag måste bara kolla i köket om vi har hallonsylt, för jag skulle ju baka hallongrottor. Haha! Och där är inget fel på den sylten, så det behöver jag inte köpa. Den sylten var faktiskt inte alltså alls god, för vi har försökt äta den liksom för sig själv. Alltså tillgör jag sånt, men sylten var inte god. Men den var god i hallongrottorna, så det är typ så här det enda jag kan använda den till i bakning. Ja, så där har jag allting. Det är inte så jättemycket jag ska handla idag. Det är bara så här veckohandling inför kommande vecka. Sen så ska jag ju handla nästa vecka igen, och det är då jag tänker att jag ska köpa allt. För att kunna liksom, ja, men baka tårtan och för att kunna göra pastasalladen och bullarna som vi ska baka. Allt sånt där. Jag känner det lite tidigt att köpa alla de grejerna än. Men jag tänker att jag kanske ska baka småkakorna på typ onsdag. För de kan ju ändå ligga i burkar och så utan att liksom bli dåliga. Så har jag det gjort då. Och jag orkar liksom inte köra handla hur många gånger som helst nästa vecka. Så ja, jag känner att det kan jag köpa idag. Ja, jag tänker att jag ska nu ta mig till Maxi nu och handla det vi behöver, så är det gjort i alla fall. Jag ska bara kolla lite här på typ snittblommorna. Jag kollar lite snabbt häromdagen. Men bara för att se lite mer vad de har, för jag ska köpa till bröllopet. Så här är lite här. Sån där brudslöja är ju jättefin. Så jag tänker typ det. Kanske någon av de där rosa. Jag vet inte riktigt vad det är. Det ser lite ut som rosor, men det är väl inte det. Kanske. Eller typ de rosorna där. Sebbe var snäll och bar in påsarna från hallen. Jag har köpt lite blandat, lite så här kvar i såna grejer. Vi började keso, mjölk, lite ägg, lite till bakningen. Köpte lite frukt, för jag är jättefruktsugen. Oj, fick du panik, Siri? Skit i svansen. Jag kom på en jättesmart idé. Jag vill göra så här små maränger. Ni vet, sådana chokladmaränger. Så jag köpte så här flytande vita. Så är det mycket lättare. Och så behöver jag inte köpa typ 1000 ägg för att få ihop till hela receptet. Ska vi testa ajsad kanske? Vad är det? Det är inte så bra. Vi ska boka biljetter till Barbie-filmen. Jag har inte alls alltså så här varit taggad på den filmen, utan det är mest Sebbe som har velat se det. Men sen nu har jag sett massa folk som har pratat om det på TikTok. Det verkar bra. Så nu är jag. Vi skulle egentligen sett Oppenheimer. Ja, i fredags. Men vi har varit sjuka, så det blev inget. Nej. Så vi får också se den nästa vecka då, kanske. Efter bröllopet. Ja, kanske på söndagen. Vänta. Mm. Det är 3D. Måste man ha såna glasögon på sig då? Hmm. Nej, det där känns inte nice. Ljudet kommer från exakta punkter i rummet. Nej, men vid, blir ännu tydligare vid 3D-visningen. Jag tror inte den är i 3D. Det står att färdas över ditt huvud utan skarva mellan högtal. Det känns inte nice. Jag tror den vill man nog sitta i när man ser opera då. Men ta vanlig... Ja, vi kör vanlig. Vad säger 19.15. Ja, det fanns en 14.45.
Ja, det är lite tidigt. Ja. Ta 19.15. Ja, jag måste bara köpa biljetter på Bellefest. Ja. Så det blir Barbie i filmen på tisdag. Får vi se vad vi tycker. Jag har väldigt höga förväntningar nu. Jag hade lite pasta kvar från igår. Och sen så gjorde jag lite pommes. Och så har jag lite dippa där. Så det blir min middag. Sen så har jag även börjat kolla på White Lotus igen. Jag har redan sett den här säsongen. Men jag kollar den andra gång. Det är söndag idag. Så nu när jag satt vid datorn så passade jag också på att planera upp nästa hela vecka. För vi gifter ju oss på lördag. Så det behöver vara lite strukturerat så att vi liksom får gjort allting som vi behöver göra. Och så att allt liksom går som planerat. Och ja, vi är färdiga på lördag helt enkelt. Jag kom på en tråkig sak. Vi var ju handla nu idag ju. Och jag skulle köpa lösögonfransar. Och jag glömde det. Men jag tänker att vi tar det på tisdag. Så köper jag det innan vi ska på bion. Så blir det gjort då istället. Så måndagen tänkte jag att jag tar hela den dagen åt till att bara sitta vid datorn. Och sköta allt liksom datorarbete och redigera. Så att allting som ska komma upp här på kanalen och sånt är färdigt. För hela veckan så jag inte behöver tänka på det senare. Så att jag bara kan fokusera på alla saker till bröllopet. Resten av veckan. Sebbe har ju semester nu också. Så han är ju hemma hela tiden. Jag hade inte fattat att han skulle ha semester egentligen den här veckan. Så jag trodde liksom att jag skulle vara helt själv med allting. Och skulle behöva göra allting själv liksom. Så jag blev ganska så här. Det kändes ganska bra. Jag insåg att han kommer också vara hemma. Och liksom kommer kunna hjälpa till med allting. Och vi är två stycken om allting. Så det är jätteskönt. För att då kommer heller inte allt ta så himla lång tid. Och sen så blir det lite så här paus i allt fixandet. När vi ska på bio. Men jag har ju tänkt att jag ska vlogga. Så ni liksom, ni får vara med på alla förberedelserna. Jag tänker att jag ska visa det jag fixar. Och liksom när jag dukar. Och så ni får se hur allting blir och hur jag gör allting. Och sen också på själva vigseldagen eller vad man ska kalla det. Ja, så får ni se det lite i efterhand. Det har ju blivit en del som jag har spelat in nu. Som liksom har haft med bröllopet att göra. Så jag har faktiskt en del att lägga upp. Och det känns väldigt kul. Det har ändå varit ett tag sedan som jag så här har känt att jag har haft alltså så här speciellt så här specifika roliga vloggar att spela in. Det har mer varit så här liksom allmänt, har inte liksom hänt något jättespeciellt, men nu har det ändå varit lite så här lite kul grejer och jag har varit taggad på att spela in, så jag har spelat in mycket. Så jag har en del saker på lager som jag bara ska få redigerat och lagt upp här på kanalen också. När det är uppe så får ni se bröllopet helt enkelt. Alltså jag är så taggad på alla saker som jag ska baka. För att jag bara fick en sån här bild i huvudet på det här kakfatet. Och så såg jag såna här chokladmaränger som låg där. Och jag bara, det måste jag baka. Så sökte jag upp ett recept som lät nice. Så jag tänkte jag ska göra det. Fast ni vet om man köper i affärerna. Alltså de är ganska stora, typ så här. Men jag tänkte att jag ska göra typ mini. Så att de kanske är så här. Så mini chokladmaränger. Jag tror det blir skitbra. Och sen de där kladdkakecookiesarna som jag hittade. Ska också göra. Skittaggad på att testa dem. Men jag tänkte om jag orkar så ska jag filma också när jag bakar allt det. För jag har en liten tanke på att jag skulle göra en Instagram. Som bara var liksom bak- och mat-instagram. För att jag tycker det är skitkul att laga mat och baka. Så jag tänkte typ att jag ville göra något sånt. Och först tänkte jag så här, jag kan lägga upp det på min vanliga. Men sen så här, jag tycker det känns så tråkigt att typ, jag vet inte. Jag vill inte så här blanda det. Och jag vill typ ha, alltså för mig själv så vill jag ha en Instagram med typ allt som jag har testat och lagat och bakat. Med så här, typ som ett litet arkiv på allting jag har gjort som jag bara kan gå igenom och typ minnas att just det där bakade jag och det var skitgott, det kan jag göra igen. Så att jag själv kan gå igenom det i efterhand och bara se alla bilder och bara
minnas allting jag har gjort. Och sen typ så här också, kanske om jag bakar om det igen, kunna gå tillbaka och se om jag har förbättrats och så. Så jag, det är mest så här att jag vill ha den Instagramen för mig själv. Men jag tänkte att jag också kan dela liksom recepten där. Så jag behöver bara liksom hitta tid till att göra allt det. Så det kommer komma senare. Men jag kommer i så fall dela det typ här på YouTube och på min vanliga Instagram. När jag väl har gjort den. Så tänkte jag då att jag ska börja liksom filma lite smått och gott till dig. Jag tänker att det får faktiskt vara allt för den här videon. Det här är näst sista bröllopsvloggen. Och i nästa vlogg som ni får se så är det liksom bröllopsveckan och vårt bröllop. Så ja, vi ses i den. Ni får ha det så jättebra. Hejdå!